Gårdlösaleden börjar och slutar i Smestorp, där pågatåget stannar. En del av leden sträcker sig genom Listerumsåsens artrika, 100 år gamla lövskog. Här kan du promenera i din egen takt och ta en fikapaus i något av skogens alla rum. När vi stiger upp över trädtopparna ser vi en närmast tropisk grönska. Vi flyger vidare till Fyledalen, där kornas romande ekar i dalgången. Här får även den vane vandraren en rejäl utmaning i de branta backarna. Mitt i Tomelilla, bakom kyrkan, börjar naturområdet Skogsbacken. En oas som sträcker sig längs Välabäcken. God tur på din vandring!